Jajamän. Japp, vad som man skulle. Ja. Då börjar vi igen. Första står här uppe på plattan med hela divisionen och tredje, alltså gul, står här nere på den andra plattan. Och sen är blå är delad, så första gruppen står här uppe och andra gruppen här nere. Det får ni vara med på. Det är ju ganska stor skillnad i taxiavstånd. Men det upptäcker ni när ni hoppar ombord sen så småningom. Det kommer att bli lite viktigt att ni har ordning på startseparationerna. Den här allmänna anfallsplanen. Det är alltså tre stycken sådana här målområden här ute. Och första och andra, alltså röd, vi kan ju tala om röd och blå, går mot de norra och gul går mot söderifrån upp. Och även grön skulle gå här om de hade varit med. Och då är det på det viset att man startar Kutaisi och om vi talar om här så går man B1, B2. Sen ligger 07 inlagt resten till B3. Och den här färdvägen, den är ju samma för både ettan och femman i gruppen. Men sen delar den på sig från B3 så att första grupp går mot det mål som ligger längst bort. Medan femman så att säga går mot det lite närmare målet. Och det här kommer att innebära att när ni startar så ni går ju på tid var och en. Då kommer ni ligga med ungefär 1,5 minuters skillnad mellan grupperna i divisionen. Cirka 1,40, 1,30, 1,45, någonting. Så att divisionen går inte egentligen helt samlad utan var och en flyger på sin egen tid. Och sen är det då 07 och för tidhållningen så har jag lagt in Mach 08 som egentligen är fällfarten in till B4 som är målet. Men så har jag en massa damm i min mus här. Från det att ni kommer till B3 och stiger med hela gruppen och börjar ta ett mål, då struntar vi i tidhållningen. Då släpper själva tidhållningen utan ligg med ungefär den EPR som ni låg med efter tvåan. Det blir ungefär 1,9 EPR kanske lite drygt. Ligg kvar med den bara och acceptera att ni går med en lägre fart så vi slipper gå med EBK:n. Och gör så sen när ni kommer in på avstånd 13 ungefär till målen här borta så småningom. Att om ni vill då så kan ni ju tända upp ettan. Ton 1 i själva anfallet för att knuffa på det sista. Robotarna ska helst fällas med ungefär 0,8. Och sen undan manöver och sen ligger första gruppens B5. Alltså, den ligger här. Andra gruppen ligger här nere. Eller här är ju första gruppen. De ligger där och andra gruppen ligger här. Är M4 målet då, Stella? M4 är målet, ja. M4 är målet. Och tvåan, M2, är accelerationspunkten. Ja. Och sen får ni diskutera hur ni gör i... Alltså det är samma sak om vi tittar på gul här som går söderut. Det var lite längre väg. Går lite mer över hav in. Sin trea här. Och så går gul 1 till det bortre målet. Gul 5 mot det här målet. Vi ska titta lite hur det ser ut på radan sen. Och det är lite kritiskt med bränslet. Så det finns de här, så Komi och Kobeletti är gjorda som blåa baser. Och här finns det ju gott om tid att ligga och flyga försvarsgrupperat och testa lite grann med grupperna här. Och likadant så får ni själva diskutera inom grupperna hur ni gör efter B3. Ligger ni försvarsgrupperat när ni passerar B3 här så är det ju bara för ettan respektive trean att ta varsin del av den här. Då behöver ni inte separera rotarna. Men annars så om ni går sammanhållet med en grupp till B3 in här så får ni hitta på ett sätt att dela lite på rotarna. Vad menar du med försvarsgrupperat, Stellan? Ja, att ni ligger med... Det som Lasse höll på att testa lite grann och det innebär att man ligger kanske någon kilometer, rotarna ligger parallellt med varandra men med 1-2 kilometers lucka.
Ja, ah, man delar på grupperna. Och, ja, just det, inom gruppen. Så att, och då ligger ju tvåorna i respektive roter på utsidan så de kan se den andra roten. Målspana bakom ryggen, det är det som är tanken här. Men det får ni göra med lite försiktighet där, så att ni inte ligger och jobbar med EBK där ute. För då kommer inte sopparna riktigt. Line breast kanske är lättare att förstå. Att man... Ja, line breast. Men då är det egentligen att man håller. Ja, just det. Mm. Då är det också viktigt att gruppen lägger den andra roten på rätt sida då. Om man gör en höger. Ja, det är höger efter det, eller så att inte. Ja, ni måste veta. Ja, det är så här. Ni måste veta var rotarna ligger när ni väljer vilken del av målet som ni ska sikta på. Men vi kommer lite vidare, ska ni se. Vädret är egentligen ingen faktor idag. Det är lite osliv in bara. Och det här med inre bränsle. Gillar ni inte den tanken så tanka upp X-tanken. Den finns. Det är bara att fylla på. Och det är egentligen gul som är det kritiskt. Jag har kommit hem med runt 20% när jag har gjort företagen med gul. Den röda och de blå har lite kortare. Och här ser ni då fartarna som vanligt 0,55 till B2 och sen 0,7. Och sen efter B3 håller ungefär 1,9. Kanske lite drygt. Och sen helst 0,8 i anfallsfart vid fällningen. Men ta det så sent som möjligt. Och det är det för robotarna går med Mach 0,8. Och fäller man dem vid 0,8 så slipper de accelerera. De slipper ta något bränsle för det. Det är bäst. Man tappar lite skjutavstånd på dem. Anfallstiderna här nere. 07.45. Det är inte mörkt. Det är lite mörkt när vi sätter oss i. Det kommer att ljusna ganska fort. Och sedan har blå. 48. Det kan komma. Den har 3 minuter efter. Eftersom ni går samma väg som röd. Och här är snabbtankningen. Radion tycker vi ligger på kanal 1. Hela gänget. Det kan vara kul att höra varandra. Så här ser det ut. Vi behöver alltså inte pilla in några fartor utan det finns det. Det finns det. Det är bara tiden på B4 eller M4. Det är bara den ni behöver lägga in. Ja. Så här. Det här är. Här kommer jag nog norr ifrån med röd 1. Och när jag öppnar på ungefär 120 eller 100. Så navigeringen ligger så att min brytpunkt kommer att ligga någonstans här. Så att. Och här ligger femmans brytpunkt så att ni inte tar fel, så att ni inte öppnar tidigt, ser ett mål och flyttar över och hugger den andra gruppens mål. Utan det ska se ut så här, för här ligger en, två, sen ligger ju nästa någonstans här borta. Och här är redan störningen kommit igång och här ser ni lite hur de ser ut. Det ligger ett stort antal transportfartyg och sen är de omgivna utav robotbestyckare och även ute sådana här mojorna. Och de ligger 4-5 kilometer ut ifrån den här kakan. Relativt giftiga. Så här ser det ut när man kommer närmare. Här är ju 10, 20, 40 linjerna. Så det här är 30 ungefär. Och det här är kraftigt. Jag vet inte om den här kommer att synas i multiplayen. Den här kraftiga störningen. Det är den rätsken som stör bägge två. Riktigt rejält. Och här gäller det ju då att man i den här kakan, kanske redan kan titta på det, även på den här bilden. Om jag nu har jag ligger som etta. Om jag har min andra rote till vänster, då ska jag ju välja och sikta på den punkten. Medan andra roten siktar här. Är ni med på det? Så vi får lite spridning in. Ligger andra roten borta till höger så får vi göra tvärtom. Naturlig målfördelning kan vi se det. Så vi delar lite på rotan, men vi vill inte dela vi delar alltså gruppen i två rotar när vi anfaller, men vi delar inte på rotarna sen när vi kommer närmare. Utan tvåna fäller på ettans kommando. Sen har jag en bild här där jag har. Här har jag gått i anfall. Här är 12 kilometers linjen och här är 24 kilometers linjen. Gamla fälllinjen. Och den behöver alltså komma in ungefär i närheten av de här riktiga transportfartygen. Det är de vi vill åt.
Men gå inte längre in. Alltså ni behöver ha dem kanske på 25-26 kilometer. För att de är ju ett antal kilometer djupa de här konvojen. Så att robotarna inte droppar i vattnet innan de har träffat något. Så ni kan inte skjuta ute på 30-32. För då kommer de inte att kunna gå fram. Utan ni behöver ha dem någonstans på ungefär på 24 när ni fäller. Det betyder att ni, som vi ska se här lite grann, att ni kommer ju lite närmare då till de här skyddsfartygen. Och när jag har testkört det här så ibland så smiter robotarna emellan och går på de här fartygen. Ibland har de delat på sig och gått på varsitt utav skyddsfartygen. Och ibland träffar de, ibland blir de nedskjutna bägge två tyvärr. Utan den där mojnen. Lite irriterande. Sen, när ni då har fällt. Och jag fäller alltså i seriefällning. Jag har aldrig varit med om att Robot 04 har krockat med varandra någonsin. Men jag fäller i serie. Men gör ni inte det utan räkna pilsner, så räkna inte för många pilsner, för då kommer ni nära. Ja. Definitivt alltså. Och för att sen svänga undan så har jag visat lite för på hur man alltså undan manöver. Det där som FOA och de tog fram åt oss. På början på 70-talet. De här robotarna, de har ju dopplerradar, så att de menar på att det gäller att snabbt få upp 90 graders läget. Här borta är målet. För då kommer roboten momentant att tappa någon liten sekund och så kommer den att låsa om igen och det stör robotarna. Så att kommer vi med Mach 08 här nere, så i verkligheten, om vi hade som idag då VMC, då drog vi faktiskt av ända ner till flytongång. Inte en våldsamt avdrag, men ett mjukt och fint avdrag. Och sen svängde vi med upp till 6G. Såg till att försöka behålla höjden. Och det viktigaste är G-belastningen. Alfa spelar ingen roll, för med Mach 08 så kommer vi aldrig i närheten av max alfa. Och sen när man har den här gula buggen tvärs 90 grader ut, zon 3. Fortsätt svängen. Till 180, 150 till 180 grader, sa vi. Och passa sen först. Håll alltså höjden under den här svängen. Och håll inte på att fissla och försök att gå ner. Därför att det axlar så in i helskotta. Och passa. Så att ni inte går upp i transonik på vägen här. För då börjar det bli farligt. Det är lätt att gå i vattnet. Så när ni kommer till Mach 9 så släck. Och koncentrera er istället på att flyga försiktigt ner. På lägsta höjden och komma ut. I mörker sen så gjorde vi helt annat. Då drog vi av till 60% 45 graders bankning och zon 2. Det var mycket mjukare. Och även EMC. Alltså. Men det här funkar riktigt bra i DCS. Jag har, nu ska jag kunna klicka här så ska vi. Här ska vi se på grejer. Jag har gjort 51 miljoner test. Här kommer jag i farande mot en av de här. Här ser ni hur den ser ut. Här ligger skyddsfartygen och det där är en sån där robotfregatt. Och då går jag medvetet nu för att testa. Vill ni testa den här? Den här ser väl inte ni, men det är avståndet. Det är 22 kilometer där nu mot den här båten. Då kan vi se när jag kommer. Och normalt sett så nu har jag cirka 20 till båten. Det betyder att då har jag cirka 24 någonstans här inne. Och egentligen så skulle jag ju då komma och fälla på det, i det läget. Och då är jag relativt skyddad här, för jag kommer. Man tappar cirka 4-5 kilometer i den här svängen när man har fällt. Men vad har du låst på för något? Eller vad har du lagt bugga? Alltså, ja, nu har jag låst medvetet på den där. Okej. Okay. Det är för att testa, ska ni få se på den här undanmanövern lite gärna. Och nu är jag inne på strax under 18 och nu skjuter jag mina robotar. Där skjuter jag mina robotar och så fortsätter jag in här och jag fortsätter rakt på honom. Nu är jag nere på 15 och nu är jag inne på 14. Vi kan förstora upp det så vi ser. Här är jag inne på 12. Där går hans robotar.
Nu satt jag med F10-kartan för att se när de verkligen gick. Då går hans robotar och där sätter jag in min undanmanöver. Du släpper då, och drar 6G. Ja, men då drar jag 5,6, 5,7, 5,8 ungefär. Då ser ni vad robotarna gör och så fortsätter jag ut, tänder zon 3. På det viset och där tappar de. Här är jag uppe i marknad 9 och då kommer de inte närmare. Så att det där fungerar om man gör det på rätt sätt. Även i ett så otroligt snävt läge som det här är. När jag alltså, det är ju chicken race verkligen. Jag börjar svänga när robotarna kommer. För om ni tittar på roboten, vad den gör här. När jag ligger i svängen så har de ju svängt ut här. För att möta mig här. Men jag fortsätter ju min sväng. Och då måste robotarna upptäcka det och så måste de då svänga tillbaka och så tappar de lite grann bara utav det. Men så nära ska vi inte behöva komma idag överhuvudtaget. Så att, det var medvetet att jag gick nära. Sen nu träffar mina robotar den där. Rätsken är och sänker den så små. Men som ni ser att om vi gör rätt och lägger alltså 24 avståndet där på de här fartygen så kommer vi när vi fäller att vara kanske på 20 ungefär till de här skydden här ute. Och sen är vi inne på någonting på 16 under undanmanövern 16-15. Så vi kommer aldrig in så långt så de egentligen skjuter på oss. Om de då skjuter på ungefär 13 visar det sig att de skjuter. Och koncentrera er på att flyga på S-sit och håll horisonten. Alltså radarhöjdmätaren är ju värdelös i svängen här eftersom den mäter ju lodrätt i flygplanet. Så att ni kan inte lita på den utan ni får helt enkelt hålla horisonten runt. Till dess att ni har gått rakt ut, då kan man ju börja lita på radarhöjdmätaren igen. Smyga sig ner. Och sen, som sagt, bränslet. Jag vet att en del jobbar väldigt mycket när ni flyger förband och ni gör av med mycket bränsle. Ni får, gruppcheferna får själva avgöra om ni vill tanka upp, som sagt. Det spelar ingen roll. Jaha. Det är dödstyst. Ja. Får man fälla robotbalkarna? De går inte att fälla. Ja, så. Vad synd. Då får man det. Ska vi skruva så? Det var rätt mycket jobb med det, va? Ja, de går inte att fälla. Angående formationen man fäller, Stellan. Alltså du sa det, man delar upp rotarna. Men är det helt fel att ligga i en lång flank höger och fälla? Nej. Eller är det tabu? Eller är det någon... Nej då. Okay. Nej, det spelar ingen roll hur man kan ju ligga. Ja, just det. Alltså, nej, du kan ju ligga. Ja, just det. Att du håller ihop gruppen och så. Ja, och håller så ihop ligger... gruppen, men man kan ju bredda den lite i flanken om man vill. För att om du har en lång flank så blir det ju enkelt. Om jag har en lång flank höger och så ska jag ändå bryta vänster. Ja. Så blir det naturligt att ettan fäller och så bryter jag. Ja, just det. Ja, nej, men det... Fäller man allt efter. Ja. Jag har inte läst på nu, men jag har för mig att robotarna, de öppnar radarn efter 8 kilometer, det vet jag. Och jag tror att de faktiskt öppnar plus minus 30 grader. Så att, alltså, det spelar egentligen ingen roll om man breddar mycket, för man riskerar att de går på samma mål i alla fall. Ja, det är väl om man ska hålla ihop roten, det är väl att tvåan inte behöver ta en fix då. Nej, just det. Ligger du för mycket breddat och han inte har en fix? Då... Utan det är bara rotorcheferna då som tar fix. I så fall om alla så robotarna bryr sig inte om vilket mål i kakan som du har låst på egentligen, plus minus 30 grader då. Nej, egentligen gör de inte det. Mekanikerna, de ställde ju rent fysiskt på robotarna att den skulle ta till exempel första målet i ett vänstersvep eller första målet i ett högersvep. Så de stod olika inställda på höger och vänster vinge i verkligheten. Och dessutom kunde de ställa, det var ju rent mekaniskt, de vred på någon grej där.
Så att den liksom hoppade över första ekot och tog andra ekot. Det var så man gjorde för att försöka få spridning på dem. Och det är det som inte fungerar med grupp i... Nej, hos oss. Ja, jag tycker inte grupp fungerar. Men däremot så när jag har fällt nu i enkelmål då, så har jag flera gånger har de delat på sig jättesnyggt och gått på varsitt mål. Ibland har någon gått på en av skyddsfartygen och en annan smiter igenom och går på ett av de där fraktfartygen istället. Det har gått jättefint alltså när man skjuter. Så som de borde göra i gruppmål egentligen och då, så som de gjorde för. Jag vet Lasse och jag, vi höll ju på att testa när det kom. Då funkar det ju jättebra när man sköt i gruppmål. Ja. Och sen också vi gick ut det där 30-30, det var ju också ganska bra system vi hade. Ja, 30 grader ut, 30 sekunder, ja. Ja, men är inte tanken att man ska flyga taktiskt och då flyga försvarskuperat? Ja, jag tycker vi kan, de som vill tycker jag ska testa försvarskuperat. Och då har man ju löst separationen också. Mm, okay. Automatiskt, då ligger ju rotarna i breddade. Så, ja. Nej, men jag tycker vi kan passa på de som vill och flyg försvarskuperat och testa. Men jobba inte för mycket med EBK om ni inte har tankat upp. Stellan. Vi har kreditkort. Vi det kostar hopp. Ja, det var ja. Stellan, när är det lämpligt att gå ut i försvarsbreddat? I vilket läge i navigeringen är det liksom? Ja, egentligen så använder vi ju försvarsgrupperat mest över sjön, över vatten. För över land så vet jag, även om vi gick in i ett område så man får ju gå ganska nära över land. Man får ju minska avståndet lite grann. Och där prioriterade vi faktiskt väldigt mycket att flyga på låg höjd om det var ett farligt område. Men jag menar, det är ju röd och blå som går. Ni går ganska långt över land uppåt där. Men jag menar, testa att gå ut. Och ni behöver ju inte ligga och slicka terrängen, för det är väldigt, väldigt svårt att se varandra då, utan kan ju ligga på 100 meter liksom, men bredda och testa på att flyga på det där viset, för det är inte så jättelätt. Det är ganska kul. Om man ser på våran väg så är det perfekt för andra rotan att ligga flank vänster ner och sen gå över till flank höger och sen tillbaka flank vänster innan anfall här. Det blir ju perfekt ju. Men då breddar du bara flankerna. Som du ligger i en flank höger så breddar du bara det. Du delar rot, eller så två rotar. Men det innebär ju att jag har ju min tvåa till vänster. Ja, just det. Sen så skjuter jag och sen ska jag bryta vänster efter. Ja, men då kan man ju få ju tvåan göra så innan anfall. Att du kan ju säga till eller att tvåan själv byter flank. I verkligheten så brydde vi oss inte om det där, utan vi bröt mot tvåan, om det var VMC. Tvåan måste ligga så att de kan hantera det. Ja. Men annars i DCS är det bättre, det är bara att byta flank på vägen in. Jag menar, när man börjar närma sig av som 40 och innanför där mot målet så kan du ju släppa målspaningen så att säga, så byter tvåan. Ja, då får tvåan fälla först och så fäller jag. Han bryter före mig, eller är det dumt också? Han ska följa mig. Ja, just det. Se till att han byter flank bara, så att han får frånsväng. Okej. Det viktigaste är väl att alla i gruppen vet vilket håll vi bryter åt då, till början. Ja, just det, exakt. Ja, vi får inte bryta in i varandra. Nej, just det. Det är bättre det kan att vara olika, menar jag, i grupperna, va? Beroende på målen. Ja. Ja, egentligen är det ju tänkt att gruppen bryter åt, och ni ser på B... 5 här uppe så är det egentligen tänkt att gruppen bryter åt samma håll. Ja. Alltså första gruppen kommer ju här och här är land. Så att det är ju tänkt att de bryter åt vänster och den gruppen bryter åt höger så att säga. Ja, alla fyra. Det är inte helt nödvändigt men. Det var så jag menade. Det är viktigt att grupp, eftersom det är olika i röd divisioner, att andra gruppen vet vilket håll de ska bryta åt till exempel. Gul är ju lite annorlunda för gul bryter åt höger inom bägge grupperna här nu. Det görs ju lite grann av var femna ligger. Men jag tror vi behöver ha lite tid nere i grupprummen. Ja. För att klara ut. Jag har en fråga här. Jag har ju givetvis provflugit här som vanligt. Vi flyger ganska länge över vatten. Ja. Och vi kommer hamna med ett navfäll så småningom. Hur löste ni det i verkligheten? Finns det någon punkt man kan,
Eller ska man ta och lägga exempel för oss då punkt, vad blir det, 2 in över knölen där så att man kan uppdatera? Nej, jag tycker inte det behövs. Nej, okej. Okay. Jag har inte... Nej, alltså målet ligger ju inte i 4 heller va? Utan nej, nej, målet, ni måste flytta, det var det jag sa, från... Ja. Från 3 när ni väl börjar ta målen så det ligger inte rätt så att säga. Ni måste flytta. Och det, från början när jag gjorde det här så hade, rörde sig den här kakorna med cirka 12 knop inåt här. Men då träffar ju inte de jävla robotarna. Alltså jag vet inte hur många gånger jag sköt. Då går robotarna över och så svänger de längs med när man kommer från sidan. Och så dör de. Jag fick inte en enda robot att träffa oss. Kanske en dum fråga då, men för förbandsmedlemmarna. Alla tänder upp sina radarapparater och markerar olika mål som gruppchefen säger då. Du sa att vi skulle skjuta på, 2:an skjuter på rotechefens signal så att säga. Ja, just det, både 2:an och alltså rotetvåorna gör ingenting med sin radar. Normalt. De gör inte det. Nej. Nej. För att när ni flög lansen så hade de inte ibland inte radar på tårna. Så att, nej, exakt. Inte ens navigatör. Ja, inte ens navigatör. Nej. Nej, just det. Ja, exakt. Det var ingen som vågade åka med GFSU-eleverna som låg tårna. men en annan sak då med bränsle igen, bränslebrist och bränslemin. Om slipsen ligger på bränslemätaren, då kan man åka hem och landa. Just det. Då har man bränslemin. Ja. Då har du ett pådrag till och med. Ja. Mm. Och då förutsätter det att du håller ungefär 0,55, alltså bästa 675 km. Så det inte ligger med 800 eller någonting. För då håller inte den ekvationen. Nej. Hur har du tankat? Fullt? Den är tankad 100% så att säga inre bränsle. Okay. Så att för de som tycker att ni vill inom grupperna tanka på sig, det är bara att göra det. Det finns väl inga tunnusar det här gänget va, som ja. Men det går att gå ner och tanka om man. Ja, det är ju Sokomi finns och Cobaletti finns. Ja. Så det finns ju en 10% eller 8% att vinna. Ja. Men jag tyckte det var mest bara på kul, för jag tycker jag satt varenda jävla gång ute över Gotska sjön där och tittade på henne förjordade slipsen. Vi skulle hem till Hagsult. Ja. Det var mest bara det. Tycker ni inte att det är något kul så skit i det? En fråga där jag ställer. Alltså, när det gällde draken där va, så gällde det att stiga till du mötte tropopausen och sen var det bara tomgång och 550 hela vägen in, så fick man väldigt mycket mer bränsle. Det gick inte mycket. Hur gjorde ni när ni steg ni och så, med vilken fart hade ni och vilken höjd steg ni till för att komma hem? Nej, vi har ju haft lite gråa hår ibland ju. Ja, jag var aldrig med att vi gjorde det med 37. Nej, inte med en fläkt, turbofläktmotor, det får man inte ha det. Med 32 gjorde vi ju det. Ja. Så det är då alltså steg. Bättre att fortsätta på låg höjd med fläktmotorn så att säga. Ja. Men däremot okay. Typ. Ja. Och jag flög hem en gång ifrån ett mål och så sa navigatören till mig: du Lasse, vi kommer inte hem på den här soppan, sa han. Nähä, sa jag. Så jag är tvungen att räkna på ett nytt sätt. Så kom vi hem. Det är ungefär här vi får göra. Jättebra sätt. Ja, det kan ni göra när ni åker hem nu när ni tycker att det inte går. Så kan ni räkna om det och så. Kan det gå? Nej, men det ska inte vara så att ni blir hängande. Är målsättningen ett anfall och utvärdering sen då? Eller hur? Ja. Det är vi hoppar ju in, klockan är 7 på morgonen när vi sätter oss i och första anfall är 45 och det är gul och då har gul 10-11 minuter på sig, 10 ungefär. Och röd har nästan 18 eller 19 någonting tror jag. Och sen har ju blå ytterligare lite som blå har några minuter till. Men det är gul som är lite kritisk. Ska gul flyga i division fram till punkt 3 alltså? Nej. Första gruppen kommer att gå iväg. Ja, det kan vi säga. Det tog jag inte med. Alltså, skillnaden mellan grupperna är ungefär 1,5 minuter eller 1,45 tidsmässigt. Beroende på att målen ligger ju.
Alltså ettan går ju in på det inre målet och femman går på det andra. Och det gör ungefär 1,5 minut. Men det är viktigt att gul startar ju först. Och röd startar sen och blå startar sist. Så att ni inte, speciellt mellan röd och blå, att ni inte dribblar in och att ni går ut. Alltså ni måste hålla kontakt i divisionen när ni taxar ut så att ettan kan starta först. Och femman har ju 1,5 minut på sig. Men ska gul division flyga division fram till uppdelningspunkt? Nej. Nej, det är för att ni kommer ju att ligga med 1,5 minuts skillnad ungefär mellan första och femman så att säga. Vi har eftersom olika tid vid målet. Ja, ni har samma tid vid målet. Men målen ligger ju olika. Från tre och in så är det mycket längre för ettan än vad det är för femman. Då ska alltså ettan flyga före femman då med andra ord. Ja, just det. Man ställer upp egentligen, man taxar ut som en hel division. Men du kommer att skilja lite grann i själva när du släpper bromsarna. Och det är den skillnaden som blir mellan avstånden på målen här. Och det är cirka 1,5 minut någonting. Okay. Jag kan inte exakt. Det är så blir det. Men det enda viktiga är liksom att divisionen faktiskt håller ihop kanske när ni börjar taxa ut. Så inte femman börjar taxa ut. Är lite nervös och taxar för tidigt. För då stökar det till sig eftersom ettan ska gå med sin grupp först. Och alla flygplan är laddade? Allt är laddat. Allt är färdigt. Det är bara nian, alltså måste göra fyran till målpunkt och lägga in tiden på den. Och ni måste lägga in Kutaisi också. De står så, alltså det är ju, vi står ju på 90-14. Så att ni startar 07, på LS. Eller? Startar vi 07 eller? Ja, just det. Det blåser från öster lite svagt. Ja. Så att det är enklaste vägen ner här. Så att det är ju inget speciellt. Gul står ju samlade här nere så taxar ut. Och röd. Sen är det ju blå då, med första, det är ju första gruppen som vi ska. Och så vill det till att andra gruppen, men ni kommer ju här så det är bara att stå och vänta så att första kan köra upp för er och starta. Så att det bör inte vara något problem tycker jag. Vad gör vi nu? Ska vi ner i rummen och ska vi göra så att vi kommer upp i ordersalen med gruppcheferna och när vi är färdiga? För att det blir ju lite kritiskt med tiden där. Ja. Hur lång tid har vi ungefär i maskinerna innan till start tror du? Ja, vi har en 10, gul har cirka 10-11 minuter ungefär. Jag tror jag har haft 10 minuter när jag har varit färdig och det är ju bara 2 minuter. Motorstart är ju på 3 minuter ungefär, de står ju här nere. Räcker det med 4 minuter prata ihop sig innan gruppcheferna kommer upp? Eller nu? Ja, det gör det. Ja, ungefär 20:41 då uppe i ordershållen igen. Då ska jag släcka ner där. Du går aldrig att finna planering, Ola. Nej. Den ligger i, jag vet inte om du kan klicka i chattfönstret i Discord-kanalen. Tror han har taggat dig där. Okay. Du har en chattbubbla ser du i rad 5. I höger om du klickar på den. Går du upp en en bild då. Man sparar den. Men det var en preliminär planering. Vi visste inte om vi skulle få gruppchef idag nämligen. Men det var ju bra. Lägger man den som en knäblock eller? Jo, det kan vara gallo. Hallå, hörs jag? Ja. Jajamän. Ja, den funkar som knäblock. Ja, jag har gjort. Nej, men är alla här eller? Ja. Gallo och Packe samma. Vem är det med? Slott. Men han är inte här eller? Jo, jag hade bara mutat mig. Sorry. Ja, tjena. Nej, men jag och Gallo är det som går va? Och så är det Slott som är rotechef i den andra gruppen. Är det roten va? Ja.
Ja, men vad tycker ni? Vi kan gå längst norrut, så att säga, vid första roten. Så ni andra roten går söder om oss. Om vi delar upp oss i två rotar. Eller vill ni ligga grupperat? Nej, vi kan väl testa att dela upp oss hur det går. Ja. Vi kan väl ligga så pass att vi har i kontakt med varandra. På något sätt. Ja, just det. Ja. Vi går på det. Ja, just det norra målet, ja. Mm. Och så svänger vi höger. Vi bryter höger. Så jag ligger ju längst upp till höger och ni följer efter, så att säga, i ja, tvåan ligger till vänster om mig. Slott ligger till vänster om Gallo och Packesam ligger längst till vänster. Mm. Och vi fäller i, är det nav eller anfall? 04. Det funkar både. Okay. Jag får mig att man får indikering i anfall. Mm. Ja, du menar avstånds... I huden. Just det. Och vi fäller i, med båda switcherna uppåt, eller vad det? Jag tror det var serie. Mm. Jag kommer inte ihåg vilken, om det är upplån. Ja, serie var det samtidigt, tror jag. Och enkel skulle den stå i, va? Okej. Okay. Mm. Och vi fäller i sjöplan, va? Attack. Eller attack, okej. Okay. Jag blandar alltid ihop dem. Ja, men det är bra. Är någon som har något annat då? Och sen samlar vi bara då, vi gör den där undan manövern då som han beskrev. Mm. Och sen så samlar vi på väg in mot B5 då. Eller? Amen. Amen. Så sparar vi bränsle hela tiden då. Blir det lång flank i vänster då, eller när vi ska attackera? Nej. Vi skulle ligga rotevis, va? Rotevis. Mm. Så du ligger till vänster om mig. Och så ligger den andra roten mer söderut. Vi flyger så hela vägen. Ja. Eller? Nej, men vi kan väl dela upp vid waypoint eller BF. Ja. Mellan B2 och B3 där någon gång. Tycker jag. Vi flyger i flank vänster eller något. Ja, flank vänster till B2 och sen är precis efter B3 där, så säger jag uppdelningen, sen så delar vi upp lite. Jag följer slott. Mm. Okej. Okay. Jag hoppar upp i orderhallen bara. Lott var inte sugen på gruppchef idag, eller? Nej, jag tog... Ja, jag gillar att vara ställföreträdare ändå. Ja. Lagom mycket ansvar. Och om man måste ta över så blir det mer spännande. Mm. Hur är min mic? Är den hög eller låg? Hörs jättebra. Ja, jättebra. Okej. Okay. Mm. Ja. Hur gör man när man ska fälla synkroniserat i rotarna nu? Är det så här, vår rot är förberedd fällning och sen, ja. Sen säger man till man fäller helt enkelt? Ja, jag som jag tror, du som rotchef säger förberedd fällning och då osäkrar ja. Båda. Det är liksom. Och sen får man ju fälla på sin signal då. Eller du, ja just det, jag fäller ju egentligen på din order. Jag är ju, vi är ju ganska ja. Nära varandra alltså. Och, jag funderar nästan på om jag ska ta en fix jag med, för att om någon faller ifrån så är ju tvåan rätt blind ifall annars. Det kanske vi skulle också gått igenom hur vi ska ta våra fixar. Ja, jag tänkte det är inte bättre att alla går upp och tar fixarna, vad tror ni? Eller vi kan ta dem med Ola kanske. Mm. Eller vad tycker ni? Om någon går i vattnet, om min etta går i vattnet så... Har inte, får inte jag få någon fällsignal om inte jag har fixat om min B4 eller M4?
Jag hade definitivt velat ha en egen fix som, ja, jag tror vi som gör så. Två eller fyra. I alla fall i våran router, tror jag. Räknar du med att jag kommer gå i vattnet? Nej, nej. Nej, men man kan ju komma ifrån varandra också. Man kan ju tappa visuellt med varandra. Ja. Så. Eller vad tycker ni? Vad är det? Jag vet inte. Sen var det känns, det känns som en ganska enkel handpåläggning som kan säkra upp ganska mycket. Ibland tappar vi varandra när det ettan och trean går upp också. Mm. Om vi inte följer med varandra upp, och följer vi med upp, då kan vi lika gärna ta en fix allihop. Det går ju snabbt. Antar jag. Ja. Sa vi någonting om bränslet? Nej. Vad tycker ni om det? Ja, mig spelar det ingen roll. Hallå, boys. Hej. Hallå. Då är servern, ska den starta? Vad tycker du om bränslet, Bulletproof? Ja, vi kan väl prova att köra med det som är. Det kan vara kul. Annars går vi ner på Sekumi. Det finns ju en reserv, så... Ja. Märker vi att vi är under? När vi samlar sen så rapporterar vi bränslen bara innan vi går hem. Och bedömer vi att vi, Ola, att du behöver gå ner med gruppen, så gör vi det. Eller? Ja, ja, absolut. Hade du skrivit det i knäblocket också, vilket, men det vet vi kanske. Det verkar som att jag tog fel på banorna. Stellan sa... att det blåser från öst. Mm. Ska vi landa 12 då? Jag uppfattar det som att det blåser mot 270 grader. Ja, okej. Ja, det sa han ju faktiskt. Nej, han sa tvärtom. Jo, men han skrev ju det att, att det blåser 270, va? Jag tyckte det stod. Ah, ja. Ja, skitsamma. Ja. Det blir bra. Oh, mörkt här. Vad sa du om fixen då? Har ni snackat om det? Ja, just det. Ska vi ta och fixa allihop om någon faller ifrån, eller? Ja, kan du göra. Vi går väl ändå upp allihop och tar och fixa den, eller? Ja. Inga höjder, sa han vad vi skulle gå ut på, men... Jag kan väl erkänna att jag är väl kanske ett kontrollfrix. Jag känner mig väl osäker om jag inte har den där fixen, kanske. Jag vet inte. Det var du som sa det. Ja, alltså det ligger på att säga det själv. Eller? Ingen kommentar. Ja. Nej, men så gillar jag det. Vänta. Och vad sa ni, bränsle? Vi kör med det bränslet som är, sa vi. Yes, yes. Ja. Ja. Var det 90-14 på den vi står på, eller? Ja. Ja. Start och landning och L2-99-09 då. Då får vi Sekumi på L2. Vad sa du att L2 skulle vara på? 90? 9.
99.09, då lägger den sig på L2. Då trycker du två gånger. Okay. Då slipper du och får den som reservbas. Då har 99.09 på L-mål. Okay. Ordinarie basen är ju 90.14 du ska landa på L1. Och trycker du L2 där. Så nu växlar den mellan... Ja, just det. 90.09 och 90.14. Mm. Okej. Så säger du att vi ska ner och ta bränsle, då landar vi på L2 alltså. Och då är det ju basväljaren 09 då. Så. Där och sen tack. Ja, tack. 9 på B4. Och vi fäller, vad sa vi nu då? Där, tack. Serie och enkel. Upp och sen ner då. Gruppen röd 5 anmäler. 6. 7. 8. Tid in. 07:45. 00. B4. Ut. Vi startar om 18 minuter. Ja, då är det så. Eller 18:46. Ja, stämmer. Ja. Nu ska vi se. Och vi startade bana, vad sa du, 08:07. Sa vi, ja. Jag får det till 25, men Stellan sa 07. Mm. Så då tar vi den. QF Erik, ja just det, över hav, ja, det är 1013. Ja, det är mål Q-fritt. Ja, det är ju... Mm. Det är ju absolut. Det. Vi ser om jag får ditt knäblock att funka här. Gruppen röd 1, anmäla. Där. Ja, just det, knäblocket. Där står det ju, vind 270 grader. Men det är ju ingen vind knappt. Nej, det är ju inte det. Det spelar ingen roll, vi kan starta... Enklast möjliga här. Men jag tror vi måste följa rödgruppen där, Ola, efter dem. Nu ska vi göra. Okej. Ska vi se, fick du upp ditt fina knäblock, Gallo? Där är han. Bara sätta en liten pin i den direkt. Jag har otroligt många sidor i mitt knäblock. Ja, kan man ordna dem enkelt? Eller? Ja, du kan sätta pin. Vad sa du? Får du en liten flärp. Hur är det då? Tryck på pin. Vadå pin? Längs ner till vänster. Ah. Vad ska jag trycka? Aha, pin. Mm. Ja. Får du en liten rosa. Får du en liten rosa. Ja. Eller någon färgad grej längst upp. Ja. Om du är någon annanstans i knäblocket så är det bara att trycka på den så kommer du direkt till den. Ja, ah, bra. Så jag kan ligga på första sidan med QF1 här. Och så precis. Trycker jag på. När jag ska tillbaka då? Då blir det värre. Då får du sätta en pin. Du kan sätta en pin i flera. Så får du flera flärpar. Mm. Ja, vad bra. Jag har alltid den på knäblocken på QF1. Och en på... det vapensystem jag använder. Mm, jättebra. Ja, det var bra. Tack för tipset. Men han har ju skrivit att vi ska mata in 0.55 på B2. Och även 0.7 på B3. Men nu låg ju farterna. Ja, ja han sa nu att allt som är farter var inlagt. Okej. Okay. Eller du som har skrivit det i knäblocket. Ja, ja. Jag okay. Visste inte vad han skulle säga. Ja, han skrev ju så i briefingen. Men han sa ju nu att allting ligger i missfilen. Vad bra, vad kul. Då lärde jag mig det. Vad bra. Asball. Blå femma mellan. Så jag kan inte zooma på FT-kartan. Jo, nu kan jag det. Hur står vi nu då? Ja, det där tänkte jag så kallt.
Vi står väl i norra delen här. Ja. Eller? Ja, det gör vi. Till höger, antar jag. Jag har någonting. Där ska vi, ja, just det. Och vi ska taxa höger ut och starta 07. Så har vi. Just det. Det är lika långt att taxa åt andra hållet i och för sig. Men... Hjul 1, använda. 2. 3. Du, vi kommer svänga vänster direkt efter start. Är ni med på det? Okej. Okay. Ja. Norrut alltså. Ja. Jag kommer båda motorstarten, det är 5 eller 7 minuter kvar. 7 minuter kvar. Det borde räcka, va? Vad ska vi göra på 7 minuter? Motorstart. Ja, men det är 7 minuter till dit. Vad vi säger, gul är motorstart. Ja, precis. De startar motorn direkt, eller? Bränslekrit. Men jag behöver inte starta motorn innan, för det drar ju massa soppa ju. Mm. Gul skulle ju flyga mycket längre i och för sig. Mm. Mm. Röd 1 gjorde ju nu. Men vi behöver ju inte... Nej, vi väntar lite. Vi går ju på våran... Stämmer 13.30? Mm. Ja. Mm. Tre... Nej, det var samma tid de hade ju. Det blir ju bara målskillnaden blir ju att de får ju annorlunda. Huvuden går mycket långsammare att stänga nu. Har ni sett det? Har ni märkt det? Jaså? Ja, jag har inte tänkt på det. Jag har inte tänkt på det. Då har du rätt igen. Var Sukumi 1909. Mm. QFE på Sukumi, har ni det? Ja, vi ska se. Nej, kan det vara? Ja, fan, var ligger den? Den ligger ju där. 13 meter. Är det ungefär samma då? Ja, just det. Vi har nästan havsytan där. Ja. Är det B? Vad sa han? Vilken är sekunden? Är det B? Det ligger ingen B-punkt där. Men det måste ju vara ungefär samma som B5 där eller något va? Eller B4? Eller vad tror du? Ja, vi vet inte om den. 1013. Ja, tornet Victor 11 med 4 taxar för 07 och håller kort. Varför ska han taxa ut före dem? Nej, just det. De andra går andra sidan. Samma sida, så det räcker ju om vi är framme när han ställer upp dobla. Det var ju röda som taxar nu. Mm. Varför är de så tidiga? De är lite tidiga. Jag vet inte. Vill du vara säkra på att stå först? Gud 4 på plats. Varså. Mm. Då är det vi och blå. Okej. Okay.
Här är ganska kul att se när alla linat upp. Alltså. Nu sticker han. Gruppen viktar åt det ställe runt bana 0. Hallå? Hallå? Då tar vi full gas och släpper zon 3 på 3, 2, 1, 3. Gruppen röd 5 mot start. Tornet, Viktor 11 med 4 ställer upp 0. Start om 4:30. Tornet, Low End, taxar till holding. Fem har också 5 minuter och 40 sekunder kvar. Gruppen röd 5 med 4 taxar till 07.
blå 1, vad hade du för starttid? Gruppen Blå 5 anmäler redo för att taxa. 6 här redo. 7 redo. 8 klar. Blå 5 taxar och håller vi bara 07. Gruppen Röd 1, första roten, full gas. 3. Röd 3, full gas. 3, 2, 1, zon 3. Åtta och ett ställer upp banan 07. Från röd 5. Blå 5. Mycket har du kvar till start? 2.30. Okej, okay. Går ni före oss då? Vi har 2.40. Ja, okej. Okay. Blå 1, full gas. Gruppen på 5 ställer upp banan 07. Gruppen röd 1, kanal 1, skifta. Blå 5, full gas. Zon 3 om 3, 2, 1, 5. 3, 2, 1. Gruppen Röd 5, vi ställer upp honom.
släpper om 3, 2, 1, zontryck. 3, 2, 1, zontryck. Blå 5 skiftar kanalen. Röd 5, vi skiftar kanal 1, skifta. Gruppen röd 5, andra. 6. 7. 8.
5 försvarsgruppering. Röd 1, försvarsgruppering. 3. Thank you.
5 förberedd fällning.
Röd 1 anmälan. 2. 3. 4. Ja, då är 11 mil till B5. Ja, Röd 1 och 3 har kontakt med dig. Avslutar. Fem flankhöger. Röd 1, flankhöger. Inte gul. Röd 1, flankhöger. 3. Och röd 5, vi tar flankhöger också. Gul 758. Gul 862. Okej, vi kan gå direkt. Röd 6 har 50. Röd 7 har 50. Och gul 50 back.
hade uppåt. Gruppen blå 5, roter på land.
flödet bränsle inom gruppen. Tvåan har 58%. 3.35. 5, vi skiftar kanal Adam. Kanal Adam skiftar. Gruppen röd 5 anmäld. Röd 6. 7. 8. Tarsier Tower, roten Victor 21, vi har avstånd 20. Vi avstyr, går via plats vänstervarv för landning på den 07. Och Tarsier, roten Victor 26, avser gå över plats landa banan 07. Detta anmäla. 2. 3. 4. Gul 5. 6. 7. 8. Gul 5. Långt fram. Men jag bryter över fältet, vi landar parallellbanan.
smala södra. Rota Victor 21, svänger vänster bas 07. Gulid, kortfinal. Gul 2, final, landningsklar. Gruppen Victor 81 byter över till plats. Är det blåa gruppen som taxar åt höger? Blå 5. Blå håller stilla. Det är blå 5 där då. Blå 5 parkerat. Okej. Det är Juliet som kommer med gruppen. Vektor 11 kommer in över plats, bryter över fältet med 4. Gruppen röd 1, vi bryter vänster, enskild landning, bana 07, ettan. Det blir lite trångt, jag taxar. När sista passerar så taxar jag in för det och så får vi fram. Blå 5. Victor 86, final, landningsplan. Victor 29, lämna bara. Alla block där, Victor 86, final. Byte 14, final, landningsplan. Byte 15, final, landningsplan. Byte 18, landningsplan.
42 med 3 över plats, svänger vänster för vänster varv 0. Keep turn on the ground power. Victor 81, lämna banan. Gul 8, lämna banan. Ground power is now on. Jag ser som att det är många som träffar dem. Många små poäng. Ja. Många tusingar. Mm. Pakistan, 1000. Det blir intressant att se hur de här robotarna gått. Men den där tabellen ska vi nog inte titta så mycket på. Nej. Jag tror det är sant. De kan inte vara riktigt så här dumma i verkligheten. Robotarna va? Nej, det vet jag inte. Jag vet inte hur det är simulerat. I och för sig, skarpt läge vet man väl inte. Eller det kanske man vet. Nej, bra Ola. Bra. Vad sa du? Nej, bra. Ja. Ja, kul. Vart är nio? Jag vet inte. Nino Ma. Jag hoppar ur. Ses vi i Årdekjöld då? Jajamän. Ja. Alla nere. Jag tyckte att den var för tuff för tvåorna. Vet jag. Varför blir det tuffare för tvåorna? Nej, men alltså att vi svängde ju mot tvåorna. Vi bytte ju inte flanker och ja, så. Nej, ibland fick ju tvåorna. Ibland fick ju tvåorna. Så det var de som började med att byta flanker så att tvåorna fick frånsvängen. Ja. Vi bröt emot. Alltså tvåorna fick ligga. Man visste ju som tvåa vad det var för sväng och när den skulle komma. Och det ena med det fem. Så man la sig ganska spetsigt tillbaka. Ja. Helt enkelt. Och sen fick han svänga och så svängde man. Man bytte ju i princip plank i svängen kan man säga. Ja. Och det tyckte vi funkar, men det, jag vet att F15 reagerade på det där och gjorde inte så. Utan man bytte flanker. Och sen blev det nog standard så småningom att man skulle byta flank där. Ja, just det. Men det måste... Ja.
ja, mörkerdelen eller den IMC-delen med 45 grader bemankning, den var ju väldigt mycket mjukare. Mm. Det var ju ren förbandsflygning. Så det var. Men soppan räckte ju väldigt bra. Ja, det gjorde den. Jag var förvånad. Jajamensan. Jag fick bred 24-varning när vi var på avstånd 40 till fältet eller något sånt. Ja, jag fick det på finalen, tycker jag. Ja, nej, det var ju inga problem alls. Det bygger ju lite på att man inte ligger och eldar EBK efter anfall för länge, utan man upp till 09 släcker ner där, så man inte ligger och eldar EBK nu ut där. Och sen om man ligger då lite enskild då, det är berätt, då kan man ju så malla hur man vill också, utan att göra sådana sekundförändringar. Nej, visst, exakt, utan man går lite försiktigt då. Man har ju tid på sig om alla. Ja, det är riktigt. Nej, jag tyckte det funkar riktigt bra. Det är kul att se på Techfion där. Jag tror att det verkar som att det gick riktigt bra. Så, du här. Det är sådana här pass som är utmanande och roliga. Ja, jag tycker också att de är jättekul. Just det att man har lite tid. Det tar lite tid innan du kommer in och ska börja anfalla sånt där. Så man hinner liksom bygga upp. Ja, jag tycker det är skitkul. Ska vi se, där är vi. Ja, just det. Det är den sista svängen. Filmer vi där, bra. Alla är nere, va? Ja, jag tror alla var ju nästan samtidigt på huvudfältet. Som vanligt. Alla, det gick riktigt bra. Där uppe kommer nya hästar. Herregud. Vad fan till att vara sjöman alltså. Det är inget kommer. Bonsam, makt upp. Där. Och jag kunde räkna bara på den där sammanställningen, tog vi 18 fartyg totalt. Och inga egna förluster. Nej. Ja, det är bra. Jag träffar ett bra. God dag, god dag. Och här träffar det Unosgängare. Ja. Välvet, men, vad nära du är. En träffar i alla fall. Men du går ju rätt in över målet, för fan. Det är ju ingen annan manöver. Nej. Han hade ingen G-direkt. Åh fan, du passerar ju rakt över. Nej, det är inte jag. Jag svängde innan. Jag svängde är det Mackannan som går? Nej, det är Mackannan. Nej, han gick inte heller in. Ja, han gick jag gick långt över. Jag gick långt faktiskt, det håller jag med om. Jag vet inte hur då. Ja, jag ser. Jo, men du passerar då. Fan. Jag följde ju efter Mackan. Tittar ni på någon stream nu? Välvet är det.
Nej, vi ser ingen stream här. Nej, men det är väl ingen av dem som går över målen, va? Nej. Det står namn på robotarna ibland. Det kanske är där du ser. Ja, det är roboten jag ser. Eller såg. Ja, just det. Ja, det står ju, precis. Det står namn på robot. Ja, det är helt rätt. Det är roboten som syns. Okej, vad skönt. Ja, det är så här. Jag tar tillbaka. Exakt, det var därför jag såg välvet, men så såg jag, du är ju där nere. Vi svänger precis innan du roboten. Du kunde fått städa i onödan där. Ja. Vi får nog skriva upp i loggboken att vi överbelastar lite i svängen åt höger där sen. Ja, det. Är det någon som kör en TacView redan, eller? Alltså, jag kan visa, men jag är jättedålig på det. Jag kan rulla om ni vill. Ja, gör det. Om vi ska ha när vi... Det ska bli jättekul att se landningen sen, när alla kom in samtidigt. Den kommer vi. Det såg skitsnyggt ut från marken i alla fall. Ja, vi har blivit riktigt duktiga på landningar, tycker jag är viktigt. Ja, vi sa att det ser jättesnyggt ut. Alltså, vi har blivit... Jag får ner så här mycket kärre på kort tid på samma bas, det är ganska brutalt. Ja. Vad ska vi alla här berätta? Det tror jag. Ja, det är de. Ja, ställan ska vi köra från. Ja. Vänster till höger som vanligt, från röd till gul. Från röd till gul. Då börjar jag då. Och vi visade sig att vi hade ju samma starttid på banan som blåa 1. Så att vi valde, jag startade 1,5 minut tidigt då, för att de skulle inte halka efter. Jag tänkte att det är bättre att vi kan flyga lite sakta. Och, men blå 1 och, vad var du? Röd 1 och blå, ja. Jag kan förklara det hela. Aha. Blå 1s fart var inställt på 0,45 Mach fram till brytpunkt 3. Jaha. Så vi startade väldigt tidigt då, för att vi behövde ju mycket tid på oss, och sen låg vi där och hängde i stålfart hela vägen bort i vattnet, och då fick vi gasa ut av helvete för att hinna med istället. Och där, jaha, då var det en... För jag blev omkörd av 3-4 grupper på vägen ut under tiden vi flög. Ja, det är ju den där, då har jag glömt det, för det är ju den där defaultfarten som du hade fått där tyvärr. Jaha, ja. det är mitt fel som man inte, ja just det. Så det var verkligen taskiga starttider. Ja, just det. Exakt. För det undrar varför de blåa gick iväg tidigt. No. Ja, det gjorde inte så mycket. Vi låg lite sakta på tiden där ändå ut rödet, och sen accelererade vi lite sakta sen vi efter B2 och så vidare. Så att vi låg väl ungefär på tid, kanske lite tidigare eller lite efter här när vi sen började närma oss. Och vi splittade upp oss i två rotar och... Vi närmar oss här. Och fäller där. Mm. Och sen ger det svänger undan. Och det var väl bara Silver som fick träff. Fick två båtar. Han fick ett av skyddsfartygen, där ser det ut som. Och fick en i inre. Just. Och resten av robotarna, de tog tyvärr inget. Nej. Ser ut som. Nej, sen var det ganska odramatiskt. Alltså det var lugnt och fint hela vägen, tyckte jag, och jag vet inte vad övriga gruppen säger. Det gick väl bra, eller? Det gick väldigt bra, tycker jag. Det gick väldigt bra. Det ska vara ut på tiden, 7:44-48. Ja. Ja, vi var väl lite tidigare då, 7:45, men ja. Ja, men det är nästan exakt. Men det blir ju, man kan inte räkna tiden där, så ni har flyttat navigeringen. Då får man bara låsa farten, så att säga. Och tiden blir där den blir. Mm. Just det, för det var därför, för vi låg lite före tidsmässigt. Och så gick vi upp och tog fixen. Och helt plötsligt så var jag 30 sekunder efter. Ja, just det. Jo, men jag flyttade fram fixen. Punkten, det är därför såklart. Det tänkte jag inte på då, men det stämmer ju. Och vi hörde ju på radion att alla fällde ju nästan samtidigt här. När vi i Europa fällde, liksom, då fällde ju alla andra grupper också. Så. Slut, rödet.
Ja, det var ju fint att se Ponsam efter utsvängen här nu, att vi kommer upp parallell kurs automatiskt liksom utav vi ser. Och jag ser inte dig för den ligger på kurs. Ja, okej. Okay. Ja, det ser ju fint ut tycker jag. Och sen så manövrerar vi ju samtidigt bort här sen. Där mötte så. Ja, det möter ni. Ja, det gör vi. De ligger på 20 meter va? Eller? Nej, jag tror det. De låg över oss. Ja, men då ligger du på 10 meter då. Ja. Ja, det kommer det är, men det är blå där. 100 kanske. Det är blå där. Eller? Meter. Ja, jag tror de är på 100. De fäller väl på 100. Är det 100? Ja, 200. Okej. Okay. Så kan det vara. Fäller antar jag. Eller? Ja, så kan det vara. Och så går man ner igen. Precis, där i våran kurs där. Ja, det ser man. Yes. Ska vi gå till röd 5 om det inte var röd 5, ja. Vi väntar ju med motstart lite grann. Vi är väldigt förvånade att alla startade igång roverna och stack iväg så tidigt. Men, vi taxade ut och insåg också att vi var samtidigt som blå. Så de stack för oss. Så vi var sista grupp som stack iväg, tror jag. Navigerade bort och sköt relativt rätt på utsatt tid, tror jag. Vi var väl något tidigare också. Som vi hade också flyttat våra navpunkt. Jag tror jag träffar väl skyddsfartyget det första där. Sen har jag inte koll på de andra riktigt här. Gallos går väl in, men jag tror dina missa. Jag vet först, min andra rotel låg ju lite före mig där och sköt. Vi mötte dem där. Det är de som går i närheten av de där mojna, de är helt löjligt. De skjuter ju ner vad som helst, de där fartygen. Den vänstra roboten. Den tog ut den båten. Den tog ut och den tog ut den också. Där. Och resten går det. Ja, det, det var en träff men de sänktes inte. Men det var ju bra utdelning. Det var 30 sekunder tidigt då. Men det gör inte bra tidigt. Ja, det är bra. Nej, sen samlade vi och åkte hem och gjorde lite ava på vägen hem också. Det hann vi med. Så det var kul. Ja, och därför ni fick bränslebrist. Nej då, jag har inget bränslebrist. Bränslemin då, hade ni det? Nej. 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 Slut. Slut. Om inte ni andra har något. Nej. Gött. Där har vi då blå. 1, varsågod. Blå 1 kvar. Ja, jag är med. Vi flög ju stålfart åt till kusten och sen så drog vi ut där i havet. Men det är intressant att zooma in på robotarna från andra roten. Vi hade ju, min två var ju borta. Mina två robotar, de flög en kilometer och sen behagade de att börja bada istället. Men de andra två sköt fyra robotar och det är riktigt spännande att se hur de flyger. För att de flyger i fyrgrupp mot närmsta båt. Och sen så den första roboten sänker den båten. Och då svänger de andra tre mot en annan båt, samma båt. Och sen går det åt två robotar för att sänka den. Och den fjärde, han byter om mål igen och går på en fjärde, ett nytt fartyg igen. Så att de flyger så vackert formation och byter mål med varandra. Så att det är sagolikt. Det är de här jag tittar på. Det är de här nu som åker där, ja. Ja. Det var ju festligt. Där går det, alla, där. Alla går in på den båten där och den första kommer att sänka den. Och då byter alla kurs i formation. Och sen går det mot samma båt allihopa. Och det går två robotar för att sänka nästa båt. De träffar där och där. Och den båt. Och då svänger han på nästa båt. Och svänger han på den? Oj då. Ja, och så träffar han den. Så att fyra robotar i formation åker runt och fäller fartyg till botten. Snyggt. Det är just, ja, det är sketa va? Och sen då mina två, de vill inte flyga alls. Ja. Det är med datorer alltså. Jag säger. Ja. Det där har jag upplevt när jag har testkört det här. Att ibland så, jag har ju fällt två robotar då. Mm. Så har de delat på sig jättesnyggt och gått på varsin båt. Och ibland har de gjort så där, gått. Första roboten träffar och sänker. Den andra roboten svänger åt sidan och träffar ett annat. Och ibland så blir det ingenting. Nej. Alltså det, ja. Ja.
Nej, det var kul att se den här anfallet faktiskt. För det var vackert. Ja, det var ju vackert. Jättesnyggt. Mm. Fällde andra roten på ett annat sätt där? Nej, vi fällde likadant allihopa. Hade ni enkel eller? Ja, enkel. Ja. Alla knappar neråt. Okej, okay, inte båda samtidigt då? Utan... Nej. Nej, en i taget. Okej. Okay. Bästigt. Ja, fint. Ja, det var det. Alla kom hem. Tjusigt. Blåa. Fem. Ja, vi har trevat oss fram. Jag hade bra navigering till B1 och tidhållning. Sen när det växlade över till B2, då låg vi helt plötsligt 60 minuter tidigt. Ja. Ja, och sen stämde inte navigeringen därifrån på 3 flygplan var det, va? Det är visserligen väldigt vanligt i blåa division att det är navfel och navproblem. Ja. Det var ju... Men vi hittade ju ändå. Men vi låg väldigt tidigt då, helt plötsligt. Ja. Så det är jättekonstigt. Jag vet inte, vi gjorde ju samma sak. Men det var väl ett flygplan som hade en bra navigering, va? Ja, jag tror det. Men jag fick tekniska problem. Sen att jag följer med in, jag får inte iväg mina. Oj, där kommer en robot som visar. Det är inte våran grupp det där, va? Jo, det är det. Ja. Det är det. Men vi fick 4 robotar på en. Stick, du fick ju iväg dina robotar. Ja, fast sent. Om du ska kolla, backa lite och kolla. För det, här blev det ju som... Ställan du sa där att man hade räknat ut, jag notchade nog en robot där. För min säkringslucka gick inte till. Och innan jag fattade det så kom jag för långt in. Kolla, för jag följer min där, ser du? Fäller där. Oh, och svänger. Oj. Och det var nära alltså. Det var nära. Ja, men det fick ju ner lite båtar. Men det träffar. Ja, vi är 5 minuter tidiga. Men det var ju från B1. B1, fram till B1 så låg vi rätt i tid och efter B1 så låg vi 5 minuter fel. Frågan är om ni kan ha stått i fel om ni inte stod i LS när ni knackade tiden då eller något sånt. Det kan inte vara det heller, va? Nej, vi hade allihopa låg rätt då. Och det, men det, vi startade ju, vad kan det ha varit? En minut efter blå 1 då. Så starttiden kändes ju... Jag tyckte vi var väldigt noga i alla fall innan vi startade. Så att, Nej, jag har aldrig fått det fel. För det var lite märkligt. Märkligt fel eftersom starttiden stämde. Ja. Ja, verkligen. Och så blev fel under. Alltså inga punkter stämde nog läget. Alltså var det exakt? Dina stämde, va? Ja, jag tyckte mina stämde hyfsat, men... Ja, jag blev osäker av allt det andra, så att säga. Ja. Det är omöjligt att veta om det är jag som har rätt punkter eller om... Men jag tyckte jag och Stick kunde... Vi hade väl mest hade... rätt, va? Ja, det kändes så. Det kändes så. Men gul 1 då? Ja, just det. Ja, vi låg ju och flög försvarsgrupperade, men det gjorde väl de flesta. Vi tränade det på vägen ut så att ha någonting att göra över havet där. Men sen ligger det är väl vi som kommer här, va? Ja. Det ligger jättesnyggt. Jag tyckte det stämde ganska bra sen. Här kommer våra robotar. Var ingen som blev nedskjuten ikväll? Nej. Inga haverier överhuvudtaget. Det kommer era. Där går alla 4 era på samma båt, vad händer sen då? De svänger om och det träffar dem. Och de gör precis som... Och de gör svänger, träffar där. Ja, just det. Och den blir väl nedskjuten. Ja, den blir det var ju rätt många robotar som gick bra ju ändå. Ja, det var det. Ja, tjusigt. Och vi hade inte något större bekymmer med bränslet sen vi hade väl. Jag fick brev 24 strax, på avstånd 40 ungefär från fältet.
Och sen landade vi med våran grupp faktiskt på smala banan där. För vi såg det kom rotar upp, det var väl blå 5 och ni som kom uppifrån där. Då, och ni kom en jädra rulle, vi kom med 600 så vi, jag bröt och så gjorde vi, landade vi smala banan, den parallellbanan. Men vi hörde det så det var aldrig någon fara där tror jag. Nej det var ingen, för vi hade bra kontroll. Mm. Det var blå 5 där som skulle taxa in men de kunde parkera ett litet tag där medan vi vände på den där plattan. Så det funkar jättebra. Om ingen annan har något i våra. Jag tycker landningen har blivit grymt snygga. Eller välordnade eller man ska säga. Ja. Vi kom ju först in så då gick vi rakt in. Sen är det gul 5 då. Ja, det är inte så mycket att säga. Duktiga gruppmedlemmar som såg till att chefet inte fuck up så att säga. Jag har haft tillräckligt mycket bränslebrist i flygvapnet så att jag valde att vi skulle ha fulltankat. Jag tror att vi sänkte i alla fall varsin båt. Här. Det ser vi väl strax. Och sen blev det rätt många grejer till höger. Den röda linjen ovanför flygplanet indikerar väl hur mycket gem man tar. Ja, det var väl jag då. Ute på långt avstånd alltså. De delar sig där, träffar det och då vänder den där. Snyggt. De beter sig ganska bra, robotarna. De beter sig ganska bra, ja. Full utdelning där nästan. De beter sig när man skjuter enkel mål så att säga, ungefär som de borde göra när man väljer gruppmål. Mm. Lite grann. Men vi sköt i serie. Ja, jag skjuter alltid i serie. Jag har aldrig någonsin varit med om att robot 04 har krockat med varandra. Men det är ju, vad kan det vara, ett par sekunders mellanrum som de lossnar så att säga när man skjuter i serie. Ja, och så går de väldigt snyggt parallellt så att säga. Visst var det så att robot 4 hade någon sån här, den räknade ju ekorna och så hoppade den beroende på vilken balk den satt och vilken flygplan det var, så hoppade den och valde liksom typ tredje till höger eller något sånt där. Ja just det, det var ju det där kompaniet kunde ställa med mekaniskt i roboten. Ja, ruskigt avancerat för sin tid. Och att höger roboten tog första målet när den svepte. Jag tror att när den sveper vänster svep så att säga, och vänster robot när den sveper höger svep så tar den sitt mål. Så att de ska separera och ta varsina mål är tänkt. Ja, ja. Här är landningen då. Ja, jag tyckte det var vansinnigt snyggt. Ja, det där är kvalificerat alltså. Det är ju snyggaste landningen ever. Det är ganska bra faktiskt. Ja, det är riktigt bra. Det tog inte många minuter att få ner 3 hela divisionen. Alltså. Nej. Kolla på klockan nu. Winst går rätt in här. Ja, så kommer... Sen kommer vi. Ni tog den där, ja, banan där. Men att de går i varvet. Ja. Och sen kom Velvet och Company in där. Och sen kommer Rödet där. Ja. Hyfsat snygg separation där också. Bra. Och... kommer det där det Sive? Det är 7 minuter alla ner. 8 kanske. Ja, det är fan, det var snyggt alltså. Men det hjälpte lite att ni 5, att ni gick rakt in på finalen och vi tog den där parallellbanan där. Ja, i början där, ja. Då löste vi den knuten direkt där i början. Mm. Vi kan skicka in ett förslag till flygvapnet att de kan pensionera alla trafikledare. Spara pengar. Enda utropet här i princip, det var väl vart ni, när ni bröt och Stellan, du att du tog höger. Ja, just det. Men det var inte mycket snack på radion och ändå vart det så här snyggt. Mest problem var väl när ni skulle stå i vägen för varandra på backen. Ja, det löste sig i alla fall. Ja, snyggt.
bra avslutning på säsongen, ja, eller på terminen. Ja, för jävla flott alltså. Hur lyckades ni vända där nere då? Ja, men det är ju en platta där. Ja. Ändan på den, det var ju den som löste. Och men sen ska ni ju möta varandra tillbaka, eller hur? Nej, nej. Vi väntar in. De väntade, så vi körde gul 1, vände och körde framför gul 5. Så. Eller blå 5 där. Ingen som känner för att klippa ihop en liten film på det här, för det här är riktigt snyggt faktiskt. Här är vändningen. Här är vändningen, ja just det. Ja. Snyggt. Nästan lite spaningstaktik. Ja. Det är lite konst över det här. Ja, ja, det ska se skitsnyggt alltså. Jag kan berätta för om ni har lust att lyssna en minut. Förra veckan hade vi en reunion 57 år drygt efter vingutdelningen, va? Kurs 662. Vi var 12 man som var i Uppsala på F16. Och det var det som jag kan berätta kort om. För att vi blev väldigt väl omhändertagna på det som hette bomb- och skjutskolan för. Det hette ju flygvapnets befälsskola idag. Och de berättade väldigt mycket om för oss under drygt 2 timmar. Och vi fick ställa mycket frågor. Och sen deras baschef, eller vad det nu heter, stabschef, som var en armékille, han berättade lite om NATO. Men det intressanta var att vi fick träffa deras flottillchef, som är en kvinna, en överste utan vinge. Mycket trevlig, hon gick och hälsade på oss allihopa. Och så berättade de det att de väntar ju och väntar på att få JAS dit, 2 divisioner. Men det som de är rädda för, det är ju det här med hur ska det lösa sig med bullret i Uppsala kommun. Får de verkligen dit dem? De hoppas på det. Men vad där de vet, det är att den här nya, heter den, vad är det, en Gulfstream med radar på taket, den nya jetkärran som Saab bygger. Den ska baseras på Arlanda och på F16. Så de bygger hangarer och plattor till de kärrorna som de ska få. Och så hoppas de på att få JAS. Men frågan är ju om bullret blev för mycket, så att säga. Det var den informationen som väl kanske var lite intressant. Det var intressant. Ja. Men det är EF de kommer få, den nya. Det sa de inget om, men det tror jag inte. Det kommer nog att placeras ut i gammal ordning med de som är äldst får de första fina kärrorna, så att säga. Skulle jag tro. Men, så var jag för mig att den bullrar lite mindre, men har jag fel i det? Ja, nej, det vet jag ingenting om, så att säga. Men det var väldigt fart på den gamla flottiljen där och på människorna och sånt. Det var kul att se, va? Det var folk överallt och det jobbades till höger och vänster. Om jag förstår rätt så sitter egentligen flygstaben där också. På F16. Det heter ju luftstridsskolan, va? Ja, sen berättade de ju det att det är total kris med folk. Ni vet väl alla att de inte har fått igång den här SK40 igen. Och dessutom så dök det upp häromdagen att någon som har glömt att köpa katapultstolar till den. Oh. Att det blev skandal.